Julen är den högtid som mest av allt jag tycker om. När julskyltningen drar igång korkar jag upp musten. Till meningen med julen är att känna frid och andra ge. Och någon ska tillgodose just den shoppinglusten. Och denna lilla någon, det är jag. Så kom till mig, jag har allt ni vill ha. Kom, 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 köp, köp, köp. Vi har allt ni behöver. Klappar, skinka, juleljus i Tycho Jonssons varuhus. Kom, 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 köp, köp, köp. Tills korgen svämmar över. Vid jultid är det tradition med överkonsumtion. Något att ge i julklapp till er fru. Köp nu! Prydnadstomtar har ni köpt, jag ser. Köp fler! Dadlar har vi inte året om. Köp dem! Trots att asken i februari alla dadlar ligger kvar i. Kom, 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 läs, läs, läs på önskelistan blus. Köp den, stryk och tacka Tycho Jonssons varuhus. Ja, nu sitter ni kanske och undrar hur jag kan ha blivit så här vansinnigt framgångsrik. Människor idag kan inte förstå hur svårt det var när jag var ung. Att börja med två tomma händer, säger man ju, men på min tid så fanns det inte ens händer. Jag fick minst att nöja mig med enbart tomhet. Men tack vare min outtröttliga energi och framåtanda så lyckades jag efter 13 långa, svåra, mödosamma dagar ändå att jobba mig fram till åtminstone ett litet lillfinger. Och tack vare detta lillfinger och ett oändligt antal representationsmiddagar så skapade jag slutligen mitt alldeles egna varuhus. Ja, sen ska jag ju säga så att de där 100 000 jag fick av pappa, de var ju en uppmuntran. Och sen måste jag naturligtvis tacka min kära, vad fan heter människan, hon som kom med tofflorna. Hustru var det, hustru, tack. Kom, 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 köp, köp, köp. December tillhör mammon. Tillbe honom i ett rus i Tycho Jonssons varuhus. Kom, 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 köp, köp, köp i julklapp ett backgammon. God jul önskar far och mor till store, store bror. Strumpor kan bli flera små paket. Köp det. En TV är det bästa man kan få. Köp två. En traktor. Gå till TV:n om man vill. Köp till en julduk som längs bordet löper. Strunt i samma vad ni köper. Kom, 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 hör, hör, hör på julrush vilda brus som bär mot psyk och främst till Tycho Jonssons varuhus.